Bra, ta lite spänningar rakt ner. Du får en. Ja, jag vet. Jens, kom igen nu! Kom igen nu, Vigga! Ni är samma. Ni är samma som detta. Oj. Här. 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 Hela vägen. Hela vägen. Vänta, vänta, vänta. Ja, så är det. Ja, ja. Alex,
Aj, jag hämtar! Aj, jag hämtar! Alex, Alex! Alex, Alex, Alex! Aj! Ja, igen, igen! Du har brutit! Vi är direkt i mål. Färsar ut, ut, ut! Bra! Ja, rätt ner, Viktor! Rätt ner, Viktor! Rätt ner! Bra, man går! Bra match! Ja, pit vänster! Kolla vänster! Känner du igen här? Ja! Men om du får ju bygga vatten, då får du vänta! Okej, gubbar! Vi går! Gubbar! 10! Jag får springa upp här! Här, hela vägen David! Över! Från här! Alex, Alex! Förbi! Förbi! Ja, G! Viktor! Men det är för en Max! Lukas, kom igen! Lukas! Aj! Sätt den, sätt den! Aj, aj, aj! Håll bara, håll bara! Spela in! Bra! Varsågod, skillek! Ja, det kommer upp! Det kommer upp! Bra! Bra! Kör, kör! Bra, bra, jävlar! Okej, stöcker! Go!
Igen. Hur lång tid? Precis. Gonsa, gonsa! Höger.
Alex, spela upp på skuld på Aje. Spela, spela. Här, Aje. Eller Rosa. Här, igen. Gå in uppe, gå in. Där har grabbar, det blir inte. Kör, Rico, kör. Bra! Vart?
Kom bitet. Rättskubristen sätter in också. Det är löfte för grann. Jag har det!
Okej.
Här då! Jag vet inte. Spela, spela! Kör Johan! Kör! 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 Framåt.
Nästa rond, du är ensam. Killa dig. Bra, bra. Det är bra rond. Ett är med, ett är med. Axel. Nej, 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 Kom här, kom här! Bra gjort, Johan!
Hold, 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 hold
Ska jag släppa snett in att Johan kom nu? Vad sa du? Ska jag släppa bollen ner till Johan istället? Mm. Ja, men tittar bara rakt fram. Ja. Måste ha blivit. Blivit vissa. Boys!